Mitt namn är Katarina Ahlström. Jag arbetar som IT-strateg i Bollnäs kommun. I SDK-projektet så representerar jag Hälsingeklustret. Hälsingeklustret består av Hudiksvall, Nordanstig, Ljusdal, Ovanåker, Söderhamn och Bollnäs kommuner. Vi försöker samverka och samarbeta i så många olika områden som möjligt och bland annat inom IT-området. SDK-projektet har vi delat in i två delar. Vi har ett tekniskt projekt och ett verksamhetsprojekt. I det tekniska projektet och i den tekniska piloten, där är min kollega Christian Heinonen som är IT-chef i Hudiksvall, projektledare. Och jag är projektledare för verksamhetsdelen. I det tekniska projektet, där har vi valt en extern leverantör. Vi såg att vi var lite för små kommuner och vi hade för lite erfarenheter för att kunna sätta upp detta själva. Så därav så föll valet på en extern leverantör. I verksamhetsprojektet där har vi börjat att titta på socialförvaltningen och socialförvaltningens alla kontakter med olika kommuner och myndigheter som de har. Och vi vill ju bygga en lösning med hög tillitsnivå, för det är viktigt för oss. Så att vi tittar på olika sätt där. Och vi kommer att koppla in deras verksamhetssystem. Men vi vill också titta på hur deras kommunikation med polisen kommer att se ut. Vi har ju en digital strategi som bygger på att vi tänker digitalt först, från ax till limpa. Och då vill vi också kunna kommunicera med polisen digitalt. När vi har tittat på socialförvaltningens kommunikationsvägar, då vill vi börja titta på de övriga förvaltningarna också och bland annat arbetsmarknadsenheten och hur de ska kunna kommunicera med Arbetsförmedlingen. Men vi vill börja i liten skala för att sedan växla upp och viktigt för oss har ju varit att hitta en standardlösning och bygga på standarder. För det är så vi tror att vi kan bygga ett bra välfärdssverige och bygga hög tillit till våra myndigheter. Så att det är viktigt att vi alla är med och deltar för att det här ska bli bra i slutändan. Så anslut er ni också.